kraschar. Det är inte för att spelet i sig är svårt. Jag håller med Jonas där. Jag håller på att rinna bort just nu. Helt klart. Ratatatatatatata, säger det nu i mina hörlurar. Alltså? Skjuter han? Mm. Han säger pang. Jag dog han nästan igen. Oj, vad nära han var den. Men alltså, kontrollen i ONBDI alltså, är ju faktiskt dåliga. Kontrollen är extremt dåliga i ONBDI. Wait, don't kill me, I surrender. Och sen stör jag mig på att musik från andra spel är det. Och sprites och sånt också. Mm. Det är väldigt få spel jag accepterar sånt faktiskt. Jag testade Battlekid för ett tag sedan faktiskt är inspirerad av det här spelet. Mm. Helvete vad svårt det var, men där var ju kontroller bättre och grafik och allt är väl original tror jag. Mm. Det är ju ett ganska nyproducerat NES-spel. Nej, jag minns att jag testade... Vad heter det? Ja, det var något RPG i alla fall som hade snott lite FF6-grafik och sånt. Men jag förlät faktiskt det spelet för det var väldigt få sprites som var stulna. Är det Veri som speedrunnar Battlekid eller? För han brukar köra skumma spel. Jag kan speedrunna Battle Black Raid. Du kunde spela speedrunna vadå? Va? Du kunde speedrunna vadå sådär? Battle Black Raid är ett shmup. Vem var du trodde skulle speedrunna Battlekid, sa du? Nej, jag funderar på vad VD. För övrigt så började jag fundera på vart han har fått sitt nick ifrån. För jag såg det stavas precis likadant som han skriver det på köksutrustning på sushi-restaurangen. Air Rider. Ska jag runna rätt eller? Också en från SDB. Har jag för mig. Ja, när är NES 26 förresten, eller 27 eller det? 26 borde väl vara? September borde det bli. Okej, okay. Jag får se om jag hinner. Mm. Jag blev distraherad och hoppade för sent, men... Kan jag bara slutföra en run utan att göra något dumt, så... Behöver du inte ens tjäna någon mer tid? Men jag kommer säkert dö i det här nu bara för att... Nej, det klarar du. Utan problem, det tar du med en gång. Det gjorde jag faktiskt. Ja, jag ser det. Så höll jag på att missa och hoppa in på det där. Commander Shepard, step forward, bla bla bla. Cutscene som man inte får spola förbi tydligen. Menar du recensionslistan på sidan? Så är problemet med den att den måste uppdateras manuellt och det är bara han som har gjort den som har bra koll på den så länge. Det är en ganska ny grej. Det borde inte vara så jäkla svårt att göra. Nej, jag ska be honom förklara hur man gör så. Jag kan inte de pluginsen bara. Nej, men jag menar det borde inte vara svårt att koda någon som uppdaterar automatiskt om man sätter ett tagg. Tydligen så... Det var något som förstörde för honom när han skulle göra det. Okay. Och tydligen så kan jag inte prata och spela samtidigt längre. Nej, sluta prata. Ja, men jag måste... Se lite mina grannar också. Jag måste göra det för att hålla mig vaken. Jag är så trött. Hur kan du sova i den här värmen? Ja, det undrar jag också. Det är alltså, jag håller på att dö av utmatt eller värmeslag nu, det är väl därför. Mm, tagligen. Så det handlar inte om att sova, det mer blir medvetslös.
Fessia. Det är ett väldigt, väldigt bra spel måste jag säga. Väldigt fin retrografik. Väldigt elaka pussel efter ett tag. Hej då, soj. Hej då, soj, som redan dragit. Säkert. Du såg ut. Nu har jag knappt dig över grannarna. Snart jag stänger balkongen, tror jag. Överlever du det? Nej. Jag har inte så mycket val. Han missade. Vem missade? Han gjorde Mass Effect Run. Han klickade lite snett. Han skulle åka till en annan planet. Så han förlorade kanske en halv sekund eller något. Då kan han ju definitivt slå sitt PB. Ja, det är säkert lättare, men jag kan inte det sättet. Jag är dålig. Mitt sätt för det är lättast. Jag har ingen aning om vad ni pratar nice. Om. Nice! Åh, snyggt. Det där kommer jag aldrig göra om. Ja, det så där ser det ut när jag missar ett dubbelhopp och... eller missar att hoppa. Ja, men det klarar du ju. Hur ser tiden ut? Det ser jättebra ut. Det är definitivt PP. Och du missar sig vark. Yay! Nej! Nej! Ja, men nu slog du fortfarande. Det är inte sub 6. Fast det är en rätt fin ingame tid i alla fall. Den ska screenshotta, för de kör ju med sånt på